Hej och välkomna till denna film som ska handla om EMK, elektromotors kraft, och hur man kan göra beräkning av EMK i en galvanisk cell. Elektromotors kraft är ju också det man i vardagligt tal kan kalla för en spänning. Men vi börjar med begreppet redox. För redox är en sammanslagning av reduktion och oxidation. Det kan vi se på namnet. De här första tre bokstäverna, RED, är alltså för reduktion. Och de här två bokstäverna, OX, är för oxidation. En reduktion är ett ämne som tar upp elektroner, medan oxidation är ett ämne som avger elektroner. I en redoxreaktion så verkar de här två delarna tillsammans och samtidigt. Alltså, i en redoxreaktion så sker det samtidigt både en oxidation och en reduktion. Ett exempel jag tänkte ta här är om man stoppar ner lite koppar i silvernitrat. Och det har jag spelat in i film på, så den ska vi titta på. I bägaren här så har vi silvernitrat. Och det här är kopparbleck vi har stoppat i. Och om ni nu lyfter på koppan så kommer ni se att det bildas små silverpartiklar på koppan. Det här är alltså en livslevande redoxreaktion. Alltså, i bägaren som vi har här finns det silvernitrat. I silvernitratet har jag stoppat i ett kopparbleck. Det som händer här är att silverjonerna som finns i lösningen kommer gå över till fast silver, och det är det vi ser på kopparblecket. Medan koppar som är i fast form här kommer att lämna över sig som kopparjoner. Låter man den här bägaren stå ett tag så kommer faktiskt lösningen bli lite blåfärgad, och det har att göra med att kopparjonerna färgar lösningen blå. Det här är ett typisk redoxreaktion vi ser här. Men EMK handlar egentligen om galvaniska celler. Och då brukar man säga att det finns två halvreaktioner eller två halvceller. Och i varje halvcell så sker den ena sidan en oxidation och den andra sidan en reduktion. Här har jag ritat upp en schematisk bild över galvaniska cellen zinkkoppa. I den här bägaren jag ritat upp här så finns det zinksulfat. I zinksulfatet har vi stoppat i ett zinkbleck, fast zink. På andra sidan har vi en bägare med kopparsulfat. I den har jag stoppat ett bläck med koppar. Så vi har alltså en bägare här med koppar, kopparsidan, och en bägare här med zinksidan. En av de här kommer att stå för en delreaktion oxidation, och den andra står för delreaktionen reduktion. Vi kan kanske inte direkt kan se här vilken som sker vilken, men jag ska visa sen senare i filmen hur vi kan lista ut vilken av de här som står för oxidation respektive reduktion. Viktigt också att notera att bara ställa två bägare med respektive lösning och respektive metall i gör ju inte att vi får någon typ av spänning att mäta upp. Utan vi måste på något sätt koppla ihop de här halvcellerna så att de blir en redoxreaktion. Och det första man gör är att man sätter en saltbrygga mellan bägarna. Det är det vi har ritat upp här. Gör man ett försök i labbet så kan det vara lämpligt att man sätter ett filterpapper och låter vätskorna sugas upp så att de möts här. Och sen måste man också då slutföra den här kretsen. Och det gör man genom att sätta till exempel en voltmeter eller en glödlampa eller någonting. Och så ska man då försöka få det här att mäta upp något kvantitativt mått på spänningen. Så vi får alltså en sluten krets här. Vi har en delreaktion oxidation och en delreaktion reduktion. Och nu ska vi koppla ihop det här på ett sätt. Man skulle kunna mäta det här labbet och få fram ett värde. Men det är faktiskt också teoretiskt möjligt att räkna ut hur mycket spänning vi kan få ut genom den här galvaniska cellen. Men innan vi vet det så måste vi faktiskt veta det kvalitativa måttet. Vem som oxideras och reduceras. Och där kan man ta spänningsserien till hjälp. Det är den vi ser här, den här bilden. Här har vi koppar. Och här har vi zink. Och hur de står i förhållande till varandra i den här spänningsserien skvallrar om den oxideras eller reduceras. Alltså, vi kan med hjälp av spänningsserien lätt se vilken komponent som bör oxideras respektive reduceras. Den komponent som står till höger om den andra reduceras alltid. Och den komponent som står till vänster oxideras alltid. Och så här är det alltid. Den som står till höger den reduceras, den som står till vänster oxideras. Och det här är de här två delarna, hur de står i relation till varandra. Ju längre till höger ett ämne står, desto högre oxiderande förmåga har den. Vi tittar igen.
på vår spänningsserie. Här ser vi att vi har koppar och vi har zink. Koppar står till höger, vilket betyder att den reduceras. Och zink står till vänster, vilket betyder att den oxideras. Alltså reduceras, oxideras. Koppar, reduceras, zink, oxideras. Själva den här spänningsserien jag visar här är ju ett kvalitativt mått. Den säger bara vilka som oxideras och reduceras. Den säger inte någonting om hur mycket spänning vi kan få ut. Hur mycket volt vi kan få ut av den här reaktionen. Alltså är detta bara ett kvalitativt mått. Det här kommer vi då att kombinera med ett kvantitativt mått. Och det gör vi genom att använda de olika metallernas normalpotentialvärde. Här är en tabell över normalpotentialerna. Vi kommer bara använda två tabellvärden. Den för zink och den för koppar. I det här fallet. Men beroende på vad man gör för någonting så kanske andra värden behöver användas. Vi tittar igen. Vi ska kolla på koppar. Och då har vi den där när koppar 2+. Går över till ren koppar. Så det är den här delen vi ska kolla på. Och då ser vi att den har en normalpotential på 0,34 volt. Zink har vi här uppe. Och den har ett normalpotentialvärde för minus 0,76. När vi ska beräkna EMK nu så ska vi använda både det vi har lärt oss från spänningsserien men också de värden vi hämtar från normalpotentialvärdena i den här tabellen. Vi kommer använda en formel som säger att normalpotentialen för den som reduceras minus normalpotentialen för den som oxideras är vår elektromotoriskraft, alltså vår spänning. Men först tar vi upp det här igen. Vi sa ju att zink oxideras. Och det gör det inför att den står till vänster i spänningsserien. Koppar reduceras eftersom den står till höger i spänningsserien. Då vet vi alltså att den som reduceras, vilket är koppar, enligt tabellen har den normalpotentialt värde på 0,34 volt. Den som oxideras, i det här fallet zink, har ett normalpotentialvärde på minus 0,76 volt. Nu ska vi sätta in de här siffrorna i den formeln som finns här uppe. Och då får vi att 0,34 minus minus 0,76. Och här ser vi att minus och minus ger ju plus. Så här står egentligen 0,34 plus 0,76. Och det är 1,1 volt. Alltså det teoretiska värdet för EMK i de två delreaktionerna koppar zink som bildar den galvaniska cellen har ett värde på 1,1 volt. Man kan också testa detta praktiskt och se om man kan hamna där någonstans. Det finns ju många faktorer som påverkar om man kan nå upp till det teoretiska möjliga EMK-värdet för en reaktion. Det var detta om EMK. Tack för att du tittade.